De börjar med deras topp femma direkt, de gula, så är det. Ja. Vem har sagt det? Vad är det för jävla... Vem har kommit på att det finns regler i ledarträningarna? Det finns ju inte. Poäng direkt. Jag är back. Och Micke. Och så, ja, men då kan jag vara forward då. Vill inte du vara forward? Kom igen nu. Du och Karin, riktiga pågå forward. Mina spelare inte något annat än back. Det känns som att vi har backar i vårt lag. Va? Det känns som att vi har mest backar i vårt lag. Ja. Saknas en. Karin, är du back eller? Är du forward va? Ja, men då drar jag in då. Ja, Micke bytte. Nej, blir du och jag då. Nu är det stängt. Nu jävlar är det stängt. Byta upp! Vart för långt! Bra kört! Ja.
Ja. Wow! Bra! Bra jobbat! Vem det är? Ja, det är en ny rekryterad spelare från Belarus. Han bor hemma hos mig nu. Han blev utkastad från sitt boende. Så jag tror det var igår. Så bara, ja men... får jag komma och hämta dig? J20-tränaren ringde. Helt sjukt. Lite knappt. Ja, bra jobbat. Bak! Bryte! Rudima. Bra skott. Thank you.
Ja! Mycket bra! Han läste, jag såg Mackan fri. Han var helt fri. Men han stod och sov tyvärr. Han inte vaken. Han har inte fått sitt morgonkaffe. Åh, kämpa. Bra med ögonkontakt, eller hur?
Det är bra. Mycket bra. Bytet! Det hade varit bra för att vara sant. Ja, det är två på ett byte. Bra kämpat, Öhman. Oj! Bra spel. Bra Hampus! Bra jobbat Karin. Härligt, jag satt den igen. Bra jobbat. Fan, glömde tandskydd idag. Jag glömde det. Ja. Man får vänta så. Det är inte så att det behöver inte vara tant. Det är man gör det kan vara typ 2-3 så det måste vara. Det är jag visst det som att jag för det bara med att jag vill se. Han gör jag på det. Jag svär han på. Precis, bråkar du det? Ja. Nu kör vi! Woof!
Det är en dålig flyttbacka. Fan vad dåligt! Lite! Börja fega, vad håller jag på med? Där var det. Det här är bra själva. Varför inte ner? Varför inte ner? Jag måste kunna åka skridskor. Det är ingen som kan här. Ja, det var för länge sedan. Usch, vad dåligt. Två mespassar. Bra kämpat, Karin! Fan vad dåliga passningar, sorry. Jag börjar fega ut, ska du köpa känsla? Det är skitigt i hela mitt liv. Jag brukar bara köpa styrka. Börjar man tveka, det är då det konstigt. Två passer av. Ja men, Danne kom i full fart. Jag skulle ju bara lägga en perfekt i Sverige, men det var ju för löst. Oj! Fisk i den. Vad gör du här så mycket? Kom igen då! Ut med den! Bra! Bra Mackan!
Byte! Johan, du lägger! Kom igen! Du har ett jävla varv innan! Kom igen nu! Du är offside, Nilas! Jävla zebra, det är ju för straff! Det här var våran straff. Vad tyst det var. Bra blopp! Kom igen nu, Nilas! Du behöver bara en back. Ja, det är så man. Good. Bra, Karin! Nästa gång sätta dig planken. Bra jobbat. Oh. Här kommer det, Karin! Kör! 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 Gå för det! Gå, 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 gå! Kom, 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 kom!
Tjena! Den var inne! Den var inne! Inne riva! Visst var han var den inne? Oj. Man blockar ju tappat. Ja. Jag får inte gå. Det är bra, Marklund! Snyggt! Vet du vad klockan är här? Ja. Har du? Jag ska till sumpan så att jag måste. Han håller på att muppa sig. 07:45. Ja, jag kommer! Alltid med kvar, Johan. Va? Mål. Vart är powerplay? Finns bak! Kör! Kör! Vi tar upp!
Fan! Jävla dröm! Now I'm easy again. Bra jobbat. You go shower? No, I just take about 5 minutes and so it'll be okay. What is it? Is it a muscle? Yeah. Maybe you should go stretch. After. Not now? After not now? Okay. No, after game. It's not a muscle. Yeah. It's super cool. Back to the other way. Nytt blad och ny klubba. Ja, det är klubban det hänger på. Ja, alltid. Defense! Fan, det var ju tidig ljusnatt på målvakten till dig där. Ja, jag har det på film också. Kommer synas på Värmdö Hockeys hemsida. Bra Karin! Thumb up! Jag kan sånt också.
Ja, vilken macka va? Ja, det var en halvträff faktiskt. Det var seglat för ut i min fall. Han stod fel. Han stod fel. Ja, Frida. Snäck på då. Nu har man insett att man borde äta den här gröten. Utvittigt var det här. Såg inte. Jag var inte medvetet. Inget talat med jag. Ingenting medvetet det här gänget. Det lovar jag. Vad vet man bara för åt? Vi har inga regler bara för att ingen är medveten. Fan, du var inte på mitt i... Ja. I slottet. Ja, i kameravinkeln här. Fortfarande. Nu då! Hej! Bra hemjobb! Han är duktig. Hej! Wow! Slagskott! Nu, där! Det är bra, Hampan! Eken, ska ni aldrig byta, eller? Ska vi byta sida? Ja. Jag ska göra några direktskott här på smidan. Thomas Linda hade rätt. Bra kört. Ja, faktiskt. Jag måste ha hårdare, tror jag. Det blir 85.
vart i mål. Oj. Ja, det var det. Och han kaxig där han var. Ja, det fick en. Bra kört. Men han gör likadant fast på backen nu. Så kan jag avsluta med en sorrow sen, mellan benen. Bra kämpat! Bra kört, boys! Oj. Oj. Hur gick det, Micke? Hur gick det? Kanske det finns någon att passa. Kom iväg. Skjut, skjut, skjut! Härligt! Upp! Bra, Frida!
Byt upp! Bra kör! Fel bås. Bak! Bra körsida. Det är bra, Danne. Kom igen, Karin! Kvart över. Charlie höger! Akta ryck! Bra Mackan! Det är mitt fel! Det är mitt fel! Det var tvär uppe igen. Sorry. Vad är klockan? Kvart kvar. En kvart av förnedring kvar. Fan vad det tänker på kraften.
Bra sats. Bra Jonny! Bra kört Mackan. Lätt att se. Ja! Okej, till. Höger, höger, Charlie! Räddat! Du tar, du tar! Åh, vilken styrning! Fan, som på TV! Kom on, Dima. Alltid byte på mål. Bra kämpat. Fälla flås du måste. Åker mest av alla. Ja, det är också kanske. Han har bra grid. Jag har hört att du får bli med av laget. För att jag har sagt att du har skört på intrymmen. Du får vara med. Du får vara med. Man kan skaffa egna sponsorer också. Ja, det är så. Så att, kan man köpa material. Och... Nej, det är för fan. Får du riktigt många sponsorer så... Du kan säkert skrämma upp lite ledarlaget. Är problem? Nej, egentligen inte. Vi har mycket J20 och J18. Så att, men vi vill ju ha fler. Det ska ju vara kul. Jag bryr mig inte om hur duktiga alla är. Jag vill att det ska vara bra stämning. Är de två? Ja, 12, 13. Tre mål är så här. Så att det är ingen brist där. Alla är duktiga. Ja, okay. Så att det är de här gamla trotjänarna som har slutat. Vi har haft årskullar som har försvunnit. Ja, men jag tror... Jag kommer inte ihåg vilka det var. Men det var två årskullar som liksom dog ut, försvann. Och det är de som skulle ha följt upp på uppåt. Så därför var vi lidande i 920 och sen ingen påfyllning automatiskt. Och sen de som var kvar, de var för bra. De drog ju till större ställen. Det är väl en bieffekt när man har bra verksamhet. Men det är därför det ska vara ett bra A-lag som har kul. För då är det många gamla trotjänare som kommer tillbaka.
Vänta, ska vi... Good job, Dima. Yeah. Höger, höger. Bra. Härligt. Tack så mycket! Lägg mot! Lycka! Är tummen igen? Nej. Äh, lägg av! Samma. Oh. Nej. Skojar du med? Nej, jag skojar. Men det är fett också, du har lite skydd. Jag tror att det är en norrlänning här i år. Det är samma tumme som sist. Det var ju den jag sköt av sist. Han sa det, dålig pass! Yeah.
Bra Mackan! Byt upp! Bra Bry! Fan är du Marka? Marklund. Jag köper bättre handskar till dig. Som plåster på alla sår. Vad är det för fan djurkanshandskar? De är utslitna. Har du 14? 14 tum. Eller har du 13? Ja, då får du på 13 av mig. Nya. 20 över. 20 över. Nej, han ljuger. Den är 21. Vi kan fortsätta. Ja, då. Jag drar. Det är lite mörkt, det är precis otajming med tummen. Det är lite rakt in så här i magen på här, eller på någonting. Stenhård den här gubben. Så jävla stenbubbling.